Välkommen till granngården. Potatis är både kul och gott att odla själv. Med rätt jord och verktyg är det dessutom enkelt att lyckas. Många vill ha potatis redan till midsommarsillen och det finns knep för att kunna skörda tidigt. Först och främst ska du välja en tidig sort. Det finns fler att välja på, men fyra populära är Minerva, Rocket, Swift eller Penelope. Ett tips är att odla olika sorter så får du reda på vilken sort du lyckas bäst med till nästa år. Köp alltid statskontrollerat utsäde för att garantera dig mot parasiter och annat som kan förstöra din skörd. Av samma anledning ska du inte ta emot utsäde från grannen eller låna verktyg. Förgår potatisen på tidningspapper i rumstemperatur 3-4 veckor innan den sätts. Du kan också förgå potatisen på stora fat i någon centimeter fuktig sandjord så påbörjas rotutvecklingen och du spar några veckor även där. Oftast odlar man potatis på friland. När du har ont om utrymme kan du självklart även odla i pallkrage eller till och med i hink eller odlingssäck. Det blir ett fint tillskott på balkongen. Om du kan, välj en ny plats varje år för din potatis. Då minimerar du risken för skadeangrepp. Innan du sår bör du jordförbättra, exempelvis med kravmärkt grönsaksgödsel. Fråga i granngården butiken om du är osäker på vad du ska använda. När jorden är 8 grader och du har frostfria nätter är det dags att så. Om det finns risk för frost, lägg en fiberduk över så klarar den oftast en köldknäpp. Gör 5-8 cm djupa fåror, 50-70 cm ifrån varandra. Ju tätare rader, desto mer jämnstora potatisar får du, men tyvärr också desto högre risk för mjöldagg. Du avgör. Lägg sedan försiktigt ner potatisen 20-35 cm ifrån varandra med det finaste ögat uppåt och täck med jord. Vattna regelbundet. För att minska risken för mjöldagg bör du undvika att vattna sent på säsongen om potatisen inte slokar allt för mycket. Undvik också att vattna kvällar. När plantan är 10-15 cm hög, kupa upp jord utan att täcka bladen. När potatisen har blommat över är det dags för skörd. Ta ett stadigt tag om blasten och gräv djupt. Vi repeterar. Välj bra utsäde, förgrå potatisen, gödsla jorden och glöm inte att kupa. Lycka till!